på er och välkomna till lite härlig hemmaträning med mig, Hälsosanna. Idag ska vi träna våra rumpa. Vi kommer att träna gluteus maximus, medius och minimus. Så hela rumpan kommer att jobbas med på detta träningspasset. Vi kommer att utföra alla övningar liggandes på rygg eller ståendes på alla fyra. Vi kommer alltså inte göra några knäböj eller stående övningar, utan alla rumpövningar gör vi på marken. Så det enda du behöver är en yta att vara på och din egen kroppsvikt. Spring nu om dem så kör vi igång. There's something going on.
otroligt bra. Grymt jobbat där hemma. Nu bränner det ordentligt i rumpan och det är precis så det ska kännas efter detta passet. Om du tyckte det var kul att träna tillsammans med mig får du gärna ge denna videon en tumme upp och prenumerera gärna på kanalen så du inte missar nästa träningsvideo. Så ses vi på måndag igen. Hejdå! I just want to see you.